dysten enda I 2-8 det och det vi stark väl nog vi. Vi kommer kanske inte så väl från själva starten men sätter som så dysten vi för lag och skora så mål upp på bordet. 17 lag skora det mål 3 och tar det de varje chock och så. Vi är stark väl nog vi dysten och vi tror det. Det vi ska öliga händra I det. Var det? Ja, just. Alltså vi heter bara verkligen en dyster som vi vill vinna och till alltid man så ta var vi verkligen händra. NSÍ att detta var den viktigaste dysten att han så är dyster det kom. Är nu slapp till FM? Ja, alls inte. Det är alltid mer viktigt än hessen dysten är mer viktigt än tar tjejjus mer och allt annat och så det är inte allt det avgörande dyster det var det inte men vi vill vinna den dysten. Nedad var inte vidare det kom det. Han är en äckliga tungamil spelare det kan göra. Mest det att spela det kom. Jag håller inte. Jag håller vi till ha folk att sätta in fyra de flesta lagarna och just nu så spelar jag med I det. Han spelar ju mycket gående så jag håller inte man kan säga att vi mästar. Nej. Det är en så I förra matchen I år. Det är en otroligt god spårning och vi tar som inte du jag svär på. Vi tar in det stagen och I mån tycker vi spelar mot nästa för.